Burn it up. Some of them, yeah. No, più fa. Vänta! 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 Sabba inte. Snabbare, den kommer rinna snart. Åh! Åh! Ta lite mer! Skruvar och grejer. Här. Jag har inte löpt den. Ta kvicksilver. Turn it up. Nej, så är det mer. Ja. Där dog han. Hur många volt kom vi upp i? 16. Toast.